Ja, så där nu olika serverar dig mat. Hemma. Jag frågar Sara. Leta fram i reglerna. Ett ursprung var det 75 000. Plus minus. Ja, bonen ja. Han åker mot mjölkandationen där. Han ligger ju nästan som en tid på bak. Jag vill ju bara få en stund. Ja, precis. Jag är glad. Men då ringer jag tillbaka. Där köttbullarna är inget som vill äta om det galet ut. Ja, nej, på går samma dag. Men det var så sant att räkna. Grannsvis då. Så ringde jag till henne och bara frågade. Om du rullade av. Då pratade jag henne. Från Örebro, mamma. Ja, just det. Det var ju hon som fick vara. Det där med det hela. Ja. Man tar sjunkskär först. Nej, det är törstig. Jag låter glaset först. Jag vet att det blir till nyttigt. Jag tar en sjunk om man har tid över. Man får stå med rumpa tills det kommer in. Aha, så jag får inte snurra runt i dina. Nej, det var bara det. Jag släppte det lättare att komma runt den här också. Eller tycker jag. Jag har inte så att gå bakåt och gå framåt, men man är väl inte inne. Det är de där skrivbommarna, det är väldigt för dem. Här kommer jag på vad som är bäst. Det är väl jävla fart hemma. Nej, jag hörde vad jag tänkte att jag skulle komma efter den. Så vissa barnvisningar får inte svårt att man ska stå och titta på de 10 som är före mig då. I värsta fall. Ja, jo, men det är så.